Vad vet du om Murat Gergiu? Vem då, sa du? Vad sa du? Murat Gergiu. Du känner ju honom. Du har haft honom anställd här 5 gånger det sista halvåret. Vad är det med det då? Ja, Hassel här är från polisen. Du måste svara på hans frågor. Ja, då är det någon sorts jävla förhör där. Ja, det är det. Arbetsförmedlingen skickar faktiskt hit en lagristomt en gång. Han, ja, kanske heter så. Ja, inte en gång. 5 gånger. Vad är den där tunnan? Vilken tunna? Den där blåa tunnan där inne, vad är det i den? Den blåa tunnan? Ja, så, ja, det är ju avfallstunnor just det. Ja, vi levererar ju kemiskt råmaterial till massa företag. Så vi tar ju också hand om avfallet. Hur så? Vilka fler använder sådana? Ja, hela branschen. Vad gäller saken? Ja, det är vi inte vet.